Charlotte Kalla om arvet från föräldrarna, det vill hon ge till sonen. Charlotte Kalla fick aldrig höra orden jag älskar dig från sina föräldrar. Nu talar ut om uppväxten och berättar om arvet efter föräldrarna. Jag hoppas att jag ska kunna vara duktig på att kommunicera med honom, säger hon till Hänt. För 5 år sedan hittade skidlegenden Charlotte Kalla, 36, kärleken i mäklaren Fredrik Garström, 35. Förra sommaren välkomnade de sitt första barn till världen, en son som fick namnet Kjell Alvin Karlström Kalla. Välkommen till världen. 230 715 fångade du våra hjärtan. Familjen mår bra och vi känner så fantastiskt mycket kärlek för dig, skrev Charlotte Kalla på Instagram efter förlossningen. Charlotte har även berättat att hon drömmer om en stor familj, så länge kroppen tillåter. Om det är möjligt skulle jag gärna ha ett syskon också, har hon sagt till Hänt Nyheter. Charlotte Kalla om föräldrarna, uttryckte inte kärlek verbalt. I en intervju med Hemmets Journal berättade Charlotte Kalla om sin egen uppväxt i Tärendö, en by i Pajala, vackert belägen mellan två älvar. Tärendö hade inte mer än 600 invånare, ändå hade jag allt jag behövde där, familjen och kompisarna, skolan och skidspåret, ICA och idrottshallen där vi tränade med basketlaget, berättade Charlotte. Hon förklarade att det fanns kärlek inom familjen, men att det inte var något som man direkt pratade om. Det var aldrig så att mamma och pappa sa till mig och mina systrar att de älskade mig, men vi kände det. Jag tror det hörde tiden till att inte prata så mycket om sina känslor. De visade snarare sin kärlek genom handlingar. Charlotte Kalla om uppväxten, det vill hon ge till sonen. I en ny intervju med Hänt berättar Charlotte Kalla mer om uppväxten och hur den format henne. Mamma och pappa har ändå fått oss att förstå att vi är väldigt älskade och omtyckta. Och det har varit genom andra handlingar än alltid det verbala ordet. Det finns många sätt man kan visa och uttrycka hur mycket någon betyder för en. Så det ska jag verkligen ta med från min egen uppväxt, säger Charlotte till Hänt. Kommer du vara mer verbal med Alvin? Jag hoppas att jag ska kunna vara duktig på att kommunicera med honom och försöka ge honom en bra grundval för att lära sig att uttrycka och utforska sina egna känslor. Är det något du tycker är lite svårt i och med att det är ovant? Hur är det med dig och din sambo? Det känns som att vi har en bra kommunikation. Det är något som jag känner att elitidrotten har givit mig, allt jobb jag har fått göra tillsammans med duktiga personer runt omkring mig.